Nej. Vad kallar du mig sen? Vad gör du? That's because I am your friend. Det är fult att peka games, kom igen. Wow! Shit, jag har glömt att ta... Ja, men bra. Hassan, jag tog 84. Perfekt. Kom. Jag sätter oss här på... Ja, vänster sida till den, för fysiskt ska springa åt helt annat håll. Ja, gitt, ja. Ska jag kolla med Kalle? Jag hör det. Ja, okej. Snyggt. Echo Fox, man är vetet nu. Golf. Här är vi. Fyra. Tre. Hotell. Fisken, många ni? Ja, vi är tre, fyra in-game, men en har tekniskt problem. Vi förväntar oss att få en till. Gott. Fyra så fall. Finns det möjlighet att köra golfställ om ni vill join upp tillsammans där, så jag vet fisken så att... Ja, sure. Ja, om ni vill då. Golf, vill vi spela med hotell? Nej, absolut inte. Vi hatar hotell där med golf. Absolut inte. Men då spelar vi två bara... För rösta om det senare. Det tror jag. Bra. Hade vi någon novemberlina? Här borta. Ja, mycket bra. Två personer, mycket bra. Men är det två i någon brimma? En powerlev. Folken. Helvete. Jo. Vilken karta är det som träningsbanan 4 bilden är tagen på? Nära på TV:n. Ja, den till höger. Nu säger jag, känner du sen något sånt? Fisk, vem är det på bilden? Jag tror att det är Poppe och Danne. Ja. Lär dig skjuta och träffa vänner. Kartan är Everon. Ja, jag sa ju det. Känner du så mycket. Vilket uppdrag. Okej, okay. Fokus. Nu så. Känningen, bara en snabb intro här. Nysa. Och vad vi kommer att fokusera på. Idag kommer det bli egentligen en uppföljning av förra träningen på samband. Vi kommer att ha ett helt annat upplägg på detta. Dock vi är till samtliga gruppchefer, stepchefer. Samt enable-enheter är att vi ska fokusera på detta med kommunikation. Därför så har vi små objektiv som ska lösas med infiltration, objektiv och sen exfiltration i området. Och det som vi vill att varje gruppchef ska göra, det är ju att rapportera vid alla viktiga knutpunkter i dessa olika delar. Det kan vara så att vi också har spaningsuppdrag och att vi då helt enkelt ska röra oss i en punkt, inte bli upptäckta, bana och rapportera till alfasera vad ni ser för någonting. Och sen rör er tillbaka, alternativt bekämpa beroende på eran order från plutonchef. Så det kommer bli ett mängd typ av olika objektiv idag. Gemensamt kan man säga att om ni tar kontakt på vägen fram till objektivet, så bedömer vi oss som röjda och fall tillbaka i det läget. Så om vi hamnar efter en situation, fall tillbaka till UFA. Rapportera in sitt kontakt, tillbaka till UFA, rapportera er redo. Vid varje punkt på UFA så tar ni och fyller på material, kommer finnas ammunition på den platsen. Och därefter så, när ni är redo och håller till en liten debrief inom gruppen på vad ni gjort bra, så tar ni och rapporterar till Petrov på nytt att ni är redo för ny uppgift. Objektiven kommer bara nära in på UFA, så att det kommer bli korta sträckor. Det kan vara så att ni till exempel behöver röra er bort från UFA, bort från objektivet, för att få en bra spaningsposition om det är er uppgift. Så att använd terrängen, försök att analysera och lycka till idag. Är det några frågor på vad vi kommer göra då? Gott. Det som kommer ske också att vi har våra enable-enheter, vi har November Lima, kommer ligga på spaning ut terrängen. Jonathan, ni beslutar själva över positioner och Zeus kommer försöka ligga på och placera ut fiendekontakter i området runt omkring er som ni ska rapportera in och samverka med både VL och TL för att bekämpa. Check. Tango Lima finns även tillgängligt för alla andra gruppchefer också
om. Så att om ni känner att ni vill lösa uppgiften med TL, om ni antingen om ni får specifik uppgift från plutonchefen, eller om plutonchefen bedömer att eller om ni själva bedömer att ni vill lösa på så vis, så nyttja TL alternativt VL för att bekämpa målen. VL kommer driva span över området runt omkring skyttegrupperna i syfte att upptäcka fiendefrakter och finns redo för kastningsdrag. De kommer också finnas tillgängliga för transport i området. Så är det så att ni vill till exempel infiltrera ett område med helikopter, så placerar ut en LZ, kontaktar dem, begär en ny LZ som de ska droppa av er av. Alternativt använder vi exfiltrationsdelen. Så tränar vi det. Så det är en övning med mycket frihet då. Så att jag hoppas att cheferna lägger fokus på det som ni känner, samt fokusera på kommunikationsaspekten. Oj, oj, oj. Några frågor? Det är bra med UPK där vi ska vara. Är det uppdelat att 100 och sen 200 och 300 i olika typ zoner eller sektorer på mappen, eller? De är i princip bundna till respektive UPA. Okay. Men det kan ju också liksom bli gränsöverskridande också. UPK är egentligen bara som stöd för att rapportera rapportering. Ni kommer få en specifik position på vart ert objektiv kommer vara. Och sen kan ni välja att använda UPK, men ni måste inte använda UPK. Mm. All right. Det är helt okej att använda kartmarkeringar eller CETA-markeringar för vid rapport av filmfaktor och annat. Snyggt. Bra. Gott. Min plan är att GAH börjar på UFA 3 och börjar med EAFA på UFA 4. Respektive gruppchef kan teleportera ut dit. GA, vi ställer oss. Kommer TP snart, utmanlar. Nej, inte igen. Vem sprängde dasset? Kale, nu igen. Se, där, då ska vi se. Ahoj. Sätt ut lite Little Birds också så vi kan spana med. Oss själva sen, tror jag. Ska kolla. Och så beväpna stickor också. Vi låter den där vi gäller, va? Vi har Sevsi väl. Okej. Okej. Schyssta grabben. Schyssta grabben. James. Hej. Jag är bamsetrött. Hej. Jag klämde ett kilo müsli. Gott. Nu som jag förtjänar. Jag förstår. Så drar du teorin på det här gärna, så kan jag snäffa. Sova. Sure. Nicky sitter där och pratar igen och svarar honom, synar om honom. Titta på honom. Oj, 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 håll on. Så, nu. Så, höll på. Nej, nej! Åh, oh, come on! Så, nu. Någon annan. Så. De leker på mapp. Vi ska sila ut lite som är relevant för oss, tänkte jag. Vi har lite undermål till att börja med. Vi ska på eget behov med intern kommunikationen upprätthålla på en god nivå då. Så att vi ska kunna kommunicera under stressade situationer, kan man säga. Gruppchefer, jag och Fisken ska framförallt träna på att samarbeta med enablergrupper. Effektiv kommunikation där också. Vi ska veta hur en rapportering går till och varför den är nödvändig. Är det någon som inte känner till hur en rapportering går till? Ni vet, jag antar att ni alla vet hur man gör liksom kontaktangivelse och sådana saker. Eller är det någon som är osäker? Haske, är du osäker på det? Nej, alltså, nej, då kan kontaktfiender. Perfekt. Då kan resterande omöjligt vara det, för du är nyaste här. Ja. Vad ska jävligt osäker bra? På dina jävla NVG-släng då, för helvete. Vad? Trött för dina matchister. Vad stänger de finna gör? Duktig pojke. Pojke, snälla.
Lägesrapporter. De fungerar ju så på, de är baserade på typ tre olika saker. Vart vi är, vad vi har gjort och vad vi gör. Det är typ det superviktigaste. Det kan man också göra i grupp. Är det så att man har flyttat ut röd och blå på helt olika ställen till exempel, så kan man ta en liten halvlägesrapport på 3-4-3-1 till gruppchefen. Om det är så att blå har gjort en flankering kanske och röd håller kvar, så kan ni säga till exempel att vi är på plats, vi mår bra, vi har skjutit ut dem, ni kan komma hit. Nu har ni gjort en lägesrapport till exempel. Ha bra att träna på. Resten är så orelevant egentligen, men ja. Det står inte riktigt vad vi ska ha för typ av vad ska man säga, mål när det kommer till, eller vad vi ska göra på de UPK:erna, men det sa ju Kalle innan, jag tror vi har rätt bra koll på det. Vi ska helt enkelt, jag och Fisk kommer antagligen prata väldigt mycket 148, medan ni liksom strider mot fienden som är i nätträngen. Använd er utav UPK:erna om ni känner för det. De finns ju parkerade på kartan. Behöver vi sävs ut någonting, Fisken? Nej, jag tror att Mr. Ninja skulle sköta det. Mm. Och som Kalle sa innan då, upptäckte vi fienden, kommer efterhand, drar jag tillbaks. Är det så att situationen uppenbarar sig och vi får snygga lägen, så kan vi givetvis agera på detta. Så vi kan helt enkelt dra oss tillbaks, strida eller som jag brukar kalla det, ryss anfalla. Nej men... Stora hela alltså är prata med varandra, kriga som fan, ha kul. Det är lite så vi tänker. Låter bra, låter bra. Jag har inte ställt in radiokanalerna, verkar jag. Den ska ni slå ut efter du ska sen. Ska på 3-4-3 igen kanske. Ja, jag är kall 4. Korrekt. Fixar vi klart ut. Ett luftvärn ska vi spränga till den. På sallad, okej. Okay. Jag ser inte ens objektiv sallad. Jag ser bara pizza. Har ni glömt att sätta ut? Nej, just det. Jag måste gå ut selbst för att kanske se det. Där är pizza. Det kommer nog snart. Du sa att du ville ställa fisken för att du var trött. Okej. Okay. Ja, det var ju olyckligt. Men okej. Okay. Okej, okay, okej, okay. Jag kan agera lite gröna där och grejt. Nej men du, jag tänker så här, Seros. För jag ska prata med Tejel idag. Jag vill träna på det jättemycket. Så att du får helt enkelt stridsleda. Ja. Gea omgången i alla fall. Fisken löser nog sin omgång relativt fint. Så att jag kan prata med Tejel. Jag känner att jag behöver träna på det. Ja, det kan jag väl göra. Ja, det går bra. Så du, ni får en... general order utav mig bara, så pratar jag till er. Känns det okej, grabbar? Is ok. Ja, perfekt. Husky, vart är du? Där är du. Jenna. Vänd dig om. Va? Alfa säger att så, 1-5-2 på dig. Vi saknar ett stycke objektiv sallad, så kom. Vad la du i mig? 1-5-2. Den läggs ut om en minut. Kör slut. En minut. Typ rakt tid. Har jag lagt sallad? Okej. Okay. Sallad. Ska se. Sydsektor. Och det skulle vara en mast, eller vad var han sa? Du hörde luftvärn. Hela. Luftvärn, det taget.
Okej, då går vi på patrullering. Sydlig sektor, svärm. Svärm. Just det, ser du att du kan vara längst bak. Fram, jag är längst bak. Ja, jag går längst bak, inget problem. Så. Jag värre. Tja, 152 har vi då trean. 407 du är framför mig. Du är framför mig. Jag går längst bak. Alfa Golf Alfa utgår utav 3 mot en viktig sallad. Hastighet gång, sydlig. Alfa ser sig på. Det är uppfattat. Veteranen. Ja, men precis. Det är så. Det är som med Konim också. Vi ökar till språng nu. Spänga. Ökar till språng. Ta oss upp mot Ruckle på höger sida, 235. Ruckle på höger sida. Ja, Ruckle, rätt på. Inte Ruckola. Vi spanar av närträngen här, sen fortsätter vi framåt. Vad sa du nu? Hur blir det nu med far här? Vi är 3-4 och så vidare. Jag och Hassan kör. Du och Husky. Vad ska jag kalla er då? Vi är fortfarande... Vi är ettan. Ni är två. Ni är trean. Vi kör standard. Okej. Där är väl den. Objektet var 160. Var du på radio? Sätt upp oss i sidoriktning. Gör lite spaning åt det hållet. Sidosektor, det är taget. Bakom. Åh gud. Fokusalpa. Kör man också konstant här. H, primärsektor. Nord-nord-västerriktning. Kommer påbörja tagen av objektivet inom 2 minuter. Är någonting så är det bara fråga, säger det så att det. Ja. Det är nemat problemas. Poängtering, vi har objektet på våra 115 grader, alltså typ i rygg. Där är vi den, vi ska läsa det är typ A-pjäs i uppförsbacke, så att vi kommer nog hamna i alla fall duellsituationen på engelska. Jo, det är taget. Hur var det man satt? Vänster öra, höger. Officer, officer. Det är svart. Kontroll, skift, golf KA sitter nu på UTK 303, gör en snabb observationshalt på objektivet. Bara kör vi. Jag har kontakt 130. 130. Uppe på krönet. 130? Där. Där, ser jag dem. Vi tar oss in vänster. Buskaget. Vänster buskage, sätt upp er. H, sätter ni upp er också? Ingen sikt. Vänstra sida buskaget 140 nu ungefär. Tre soldater gående patrullerande. Taget H tar sätt. Vi uppfattar att vi
är i fritt och tänkt att rätta mot Ovidin innan. Jag pratar med TL. Tango Lima, Tango Lima. Vad är det man sa? Från Golf Alfa. Z-markör 0824. Tre rök. Kan ni hjälpa oss med den här? Jag ska lägga dem själv. Rök på 0824. Skickar vi. Ser inga mynningsflammor. De skjuter genom trädet. Kom. Perfekt. Jag inväntar. Säger effekten när de är just där. Klart ut. Ja, det tar inget. Vi kommer få tre rök, splash, uppe på vägen om en liten stund. Vi håller ställningar. Ser du oss? Jag räknade 3 FI, jag tror samtliga har gått ner. Ser du oss? Vi ser en till på vänster, tror jag. Ser du oss? Va? Ta den, ta den positiva rapportering, säg att TL kommer skjuta 0824. Rök. Tre rök. Magasin. Vad sa du nu? 0824. 0824, tre rök från TL. Splash, 20 sekunder. What? Ja, hög kaliber. Viktor Lima. Från GH. Är det verkligen Wierstadt 90? Ja, Viktor Lima som spaning för luftvärnshot och objektkom. Kom. Kan vi få hit din prickskytt lite snabbt i stenen? Nej, det är nog inte. Vi kommer! Hallå, hallå. Krönet. Nej, jag har tagit. Det finns inga dåliga ordrar, bara dåliga sedan. Det är uppfattat klart ut. Eller är det tornet? 1-12 grader, en kylka eller liknande. Vi såg radan på honom. Oj, oj, oj. Nära. Där, ni sen. Nära våra 1.50. Fast påsar de inte fler. Jag skulle kunna understöda er framriktning. Vi har däremot lite öppen terräng, så att vi håller gärna tills ni har kommit upp en bit och kan täcka oss. Det är taget. Vi håller ut sprängen. Jag trodde det var ett huvud först, inte en... Kom till mig, vi rör oss. Från Golf Alfa. Splash effekt, mycket effektiv. Tackar för det, sluta om. Är klart ut. Jag är med, jag är med. Svar nej. Nära våra 50. Bakom dig. Jag har tagit. Ta en linje, check. Ta en linje, flanka fienderna. Vi flankerar. Vi flankar linje höger. Fy höger och vik när det är RG. Kontakta höger, kontakta höger! Jag dör någon gång! Två skjutsoldater, nedkämpade. Grym som skadad. Ta min buskaset. Två springer 80 grader in i skogslinjen. Jag tar mina, tar mina. Gå och ta sig på 1.30 in i skogslinjen för skydd så kan utrötta sjukvård. I need some help, Husky! Fuck! I'm broke. Golfalfan är inte så på att skjuta nära västobjektivt. Sallad, vi rör oss nu upp via på K303-304. Jag har torsot. Uppifrån ner vet du. Ta huvud. Jaha, det fick jag inte lära mig. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Det är den ransan som gäller. Nej, det är väl först, vad heter det? Armarna och bena. Nej! Golf gör en snabb halv så kommer ni utrönta sjukvårdsärendet här. Vafan? Vafan? Kom. Hallå? Inne på nio år och kom.
Du är smärt. Väldigt ont. Jag ska gå och kolla. Jag sänker igång. Gå på linje H, vad är 20 år. Du behöver egentligen inget. Jag behöver, ge mig. Skott han behöver står in pain, behöver alltid vara från hus och kompander, sidobjektet, sallad. Alltid på fin. Ja, kom springa nu så bara vi så, kan gå igen. Vi mår bra nu. Jag är uppe. Vi på linje. Linje. 130. Linje. Nej, jag skojar. Jag menar 113. 113. Vi springer bara så upp. Vi springer bara så upp. Shit. Jävla. ERG är redo på höftskott. Vi går in på gång. Gång. Har det lugnt när vi går. Motor höger. Motor höger. Fi in i byggnaden. Taget. Vi tar oss över. Åh, GRG par kör. Åh, AT4, AT4. Jag vet jag är på oss. Hallå. Jag stötsar lite. I fucking died. Jag är snart döda. GG jagar. Den du. Den nu. Din lilla rackare. Det var inte jag. Jag ser att avbryt eran senaste order rör er till I'm innocent. Jaha, ni. Halloj. Ska jag ta en AT4 också, eller? Det finns ett luftvärdssystem. Vi har trevligt. Ja. Då har vi ett luftvärdssystem. 0828, utgå 48. Vem ser jag? Ser oss. Ser oss. Hej, ser oss! Då har vi reinforcements. Reinforcements på GA. Är här nu. Skulle föreslå att vi tar oss ut vänster sen. Okej. Okay. I'm pain. H ligger kullan där uppe. Vi kan inte undersöka, nej. Vi sitter på den här brinnande akan, så alltså, drar ut hittan på oss så vi kan undersöka varandra, så tar vi och faller tillbaka i och med att vi har utfört oss. Ja, taget. Det var en liten konstig träning där, jag vet inte riktigt vad det är. Tack! Tango Lima, Tango Lima. Jag vill svara. Från Golf Alpha. Vi har fixat våran objektiv. Jag skulle vilja ha HE understöd. Det är för i samband med våran tillbakaryckning. Sätta markör 4 stycken 0833 så kom. Ja, vi springer. Jag vill ha target 4 stycken rök på 08 break. På 08:33 kommer du droppar ut nu på 2. Vi tar oss tillbaka till stenen våra 290. Ja. Så så skit. Observation på GAG, ni har kontakter i rygg också er syd. Nej men någon öppnar på oss. Man har fått alla fall golfar för att röra sig ut ur objektet ställande och objektet utfört och avklarat allt som ska gå på. TL kommer provida med rök där vi var nyss, så att de kommer avskärma objektet eftersom det är avklarat. Vadå, precis här nu? Splash om 30 ungefär. Jajamän, där.
Det är taget, HR-ars ut. Jag sticker till med att ha sporadisk finkaliber i all vänster. Vi kommer att ställa upp där nere vid långhusen med våra 300. 300, ja där. De tar sig alltså rakt bakåt nu, ser oss. Ja, jag vet. Alfa, Golf Alfa, stridskontakt syd om Zeta markeringen, Golf Alfa, Hotel Alfa, Tango Lima inringd, Splash om ett nummer till två, alla Alfa klart. Så hälften utav hans positiva rapporteringar har inte ens jag tänkt på att ens liksom jag tog ut. Nej, men det är för att du är grön som ledning, det är därför. Alltså det kommer lösa sig, jag lovar. Taget, vi tar oss ner nu. Ta ett led på mig. All right, led på Seros. Led bredvid. Där har vi dig, där har vi dig och där har vi dig. Är det hans mamma? Jajamän. jag blev det då. Det är nice. Jag måste låta Seros bli varm i kläderna, vet du. Får inte ta allt för mycket. Hon tablar varm och han springer hur den är heta. Ja, jag menar inte på det sättet, men kör, absolut. Ja, det är snyggt. Där kommer splashen också. Fan vad nice. Lite sen, men den är nice. Nordöstlig sektor, så. Sätt upp i den nordöstlig om inte det är. Jag tar ett, nordöst. Det hela var lite sena, men de kom nu i alla fall, fisken. Jag rök där uppe nu. Ja, det tar ett tag att skicka också. Nordöstlig, va? Ja, korrekt. Vilket skitställe vi fick, alltså. Den här... UFA 3. Usch. Jättedålig. Mm? Vi är såhär på en bergskant. Ett skräp. Alltihop. Ska ta någon. Gräv ur skiten. Från Golf Alfa. Splash effekt. Mycket effektiv. Tackar för understödet. Klart ut. Jag är taget. Tack så mycket. Klart. Sjösan, jag är då. Ja, ska vi? Ja! Ja! Ja, men jag pratade med TL också så att jag hörde vad ni sa, men jag är redo, menar jag. Geist och Vasa är redo. Sacka och fissar också. Fiskarna kommer väl att connecta in igen. Ja, ja. Nu ropar han på oss, heter. Då får du svara. Ja, då. Ja. Säg. Läget är grönt, objektet är utklarat. Väntar på en stycke HR att reconnecta. Återkommer med... Säg att vi har ett bakre läge på UPK 303. Återkommer snart, plötsligt. Okej. Plötsligt. Nej, det är han som säger slut, kom. Han ringde upp dig. Ja. Så han gjorde fel, det är okej. Ja, passera. Säga svar då. Från Golf Alfa, vi har ett bakre läge på UPK 303. Vi har fixat objektet. En fisk är på väg in nu, så att har vi något nytt vi kan göra? Kom. Absolut, ni kan röra er till UFA 3, så kommer vi att gå till en annan UFA. Så ni kan påbörja ett nytt objektiv. Så det går. Taget, då tar vi gruppen till UFA 3 inväntar ådarna där. Tack för det, klart ut. All right. Vi tar oss ner till UFA 3, du leder sig oss. Yes. Tar vi en svärm, 23 grader. Svärm 23. Yes, svärmen på 23. Konstiga grader att ha. Ja, men 23 är direkt ner mot. Såhär, min OCD hänger inte med. Då har vi 23. Vi tar 3. Vi springer. Springer. Kommunikationen med TL fungerar i alla fall, för de får ju ut saker. Ja, den fallerade lite över mig. Det var varför är vi fler nu? Ja, Semma kom in, just det. Men hallå!
Okej, okej, så in. Jag springer runt den höger. Oj, rubberband. Från golf till samtliga. Vi är på UFA 3. Vi väntar nya order. Alfa Sierra svarar slukom. Alfa Sierra, Alfa Sierra. Ni kommer på en ny teknologi och flyga på söderkartan till UFA 3. Ny teknologi. Objektiv. Perfekt, klart ut. Ny teknologi. Så, nu kommer vi över till, nu är vi på UFA 2. Det var ny teknologi, det är UFA 2. Det var lite snabb transport där, var det? Ja, Alfa Seras ord, inte mitt. Ja. Sådär. Jopp. Lite så tror jag. Nu om vi har objektet hamburgare. Oroar inte att det stod att you're being teleported. Det var ny teknologi från Alfa Serabanan, det var ingenting oroar med. Från golf? Korrekt. Och så har jag Alfa Sera. Jag vill att ni rör er till objektivet hamburger. Jag visste det. Hamburger. Ja, precis. Är det referens till Vietnam? Jag kommer att destruera gorilla Kash. Alright. Taget, objektiv hamburgare. Haha. Gorilla Kash, vi uträttar. Klart ut. Perfekt. Jag måste skratta lite åt dem. De var inte hamburger. Nej. Då har vi objektiv hamburgare, nordnordöstlig sektor. Vi har ett stycke gorilla crate. Alltså fiende grejer. Att vi är bergsjätte idag. Ser oss, du stridsledare. Hä? Står... Jag får lite tango lima in där på en gång. Titta på C-tavlan liksom. I lillhuset. Kör! Patrull på vägen, gånger två. Det är den som skjutt norr om långt till. Tango lima. Objekt i hamburgare. Problem att svara. Från golf, Alfa. Vi har objekt i hamburgare. Tungt fortifierad. Jag skulle vilja ha spräng på markör C-tab 0840. Till 08:42. Slutkom. Giftgeist i alla fall, ett stycke HR på taget, 08:40 till 42. Okay. Frågan står, alla 42 rör sig. Svar nej, ta uteslut de som är på hus. Ta de som är utanför husen. Spräng på dem, kom. Golf, gå beredd att ett stycke GRG på en HE. Patrullen rör sig från väst till öst på grusväg. Mycket bra. Jag inväntar. Splash ger er rapport på det. Klart slut. Så, nu är du på vägen. Klart slut. Men han säger alltid klart slut när jag säger klart slut. God damn it, Scandi. Tack för det. T eller redan inkallat. Klart slut. Splash 30, säger han. Vad sa du, fisk? Beredd uppgift till min GG. Jag ska HR på patrullen rör sig från väst till öst längs med grusväg upp till UPK-tornen igen. Perfekt. Snyggt. Då ska vi se. Sätta upp oss på en linje. Golf. Linje. In höger. Linje. Golf, linje, höger. Ursäkta. Sacker du med på... Jag brödar lite mer till vänster som ni får på. HR, ja, taget. Inte klämmer till. Då har vi tryckt ner hela den gruppen. Nu kommer jag in i buskarna, så. Vad gör vi? Vi vandrar 3.52, ta det lite försiktigt, vi väntar fortfarande på T. Vi går 3.52, linje. Vi går. Såg ni patrullerna där, hotell? Nej, okej, taget.
genom november lima. Snyggt, då vet jag. Ser oss den här vägen så har vi en stycken plötskog och sen står vi och skylinar. Läs av terrängen, nyttja den terrängen för att kunna ta det nära inom verkansavstånd mot fi. Var ska vi? Snett höger, säg så! Taget, vi tar snett höger, ta skogslinjen nu. Följer skogslinjen snett höger. All right, jag springer. Bra svar, kom. Goddag Lima, splash kommer om 27 sekunder. Vi går på linje bakom mål. På Z-markör 0840, kom. Linje bakom. Ja, taget. Linje vänta, kom. Kom. Klar slut. Observation, jag tycker skyttfönstret vetter mot söder, våra 330 grader i träd. Splash från TL 20 sekunder. Han är nere. Magasin, är nere. Klart bakåt! Han ville skjuta, det är klart att säga. Vad händer, ser oss? Vi fortsätter. Där. Fortsätter längs skogen. Från Golf Alpha, rapport, mycket effektiv. Jag skulle vilja ha ytterligare 3 rounds på östlig sektor, 50 meter öst om där ni gjorde effekt senast då. Klart ut. Patrullen med stycke H, ser oss kom. Här är taget, 50 meter taget. Från Gå, sista nedslag. Upp bakom kom. Dem för tillfället. Korrekt, vingen väntar, slut kom. Kan ta ett led på mig, Golf. Tack och Lima för dem, Lima förtjänar om vi såg effekter på teknikerna. Teknikerna är slagen, bra gjort, klart ut. Tack och Lima kör ytterligare HE. Östlig sektor, 50 meter. Så han, jag tänker att han kommer trappa sig uppåt mot vägen lite grann. Tagen har avvikt av 300. Titta ner in mot objektet upp på linjen. Fortsätter linje på 320. Tittar in mot objektet. 320, tittar in på objektet. 320. Oj, förlåt, jag knuffar dig. Jag ber hemskt mycket om ursäkt. Ta höjd, sök, patrull, nedkämpa. Vad var det? Magasin. H lägger under stöd och välkans eld in mot objektet. Jag skulle kunna framrika dolt mot första huset om du så önskar. Ja, Golf. Vi rör oss framåt mot huset. Go, go. We go. Vi springer. Springer. Bussar upp. Förspräng kommer. Hån är köpa 2 skyttar utanför långhuset. Tänk på att TL skjuter här snart. Nu blir det danger close. Ja, vi gör en halt här. Obemannad technical norr om långhus. Golf hanterar. Invänta TL splash nu. Om ni är osäkra så kan ni lägga här nu. Kajs Vasa, sikt på patrull kom. Negativt. Golf sa taget. Ja, borde vara han alltså. 50 meter östlig sektor om där var han slog först och där var det där vraket. Skjulet menar. Så att det kommer komma upp. Om någon skjuter rätt nu så är det där uppe. Jajamän, kolla! Underbart! Oj! Jävla bra! Gud! Var det 3 de sköt? Korrekt, det är 3. Från Golf Alpha, rapport. Mycket effektiv eld. Vi kan rensa resterande. Supertack för hjälpen, klart ut. Hå ämnar invänt på varför fast framryckning vid Vikersen av upp mot UPK 209 ner till patrull norr om objektet ser oss komma. Låt bra, taget. Ser du vad jag och TL åstadkom? Vi sprängde det där. Fan! Jävlar vad snyggt det var! Oh! Var ska jag? Casagno? Snuser verkligen den patrullen och har gått upp i rök. Det finns inte mycket för objektiv kvar eller? Det här är bra grejen, det här tycker man om. Casagno? Oh man, jag hänger på er. Det blir ju det sämre här.
Känner vad fan är det? Ni är Triss. Ni är två, va? Ja. Ni är Triss. Ja, då får vi bli en Triss. Tar en, tar runt vänster, flankar ut. Där är Kassania. Ja. Hej, hej, hej. Här är jag. Golf, kan ni ringa Victorina då och kolla vad som gäller med den patrullen som har rört sig eller rörde sig från väster till öster på 209? Så har du Victorina? Ja, det var väl vår span. Vi frågar alltså om Z-markering 0842. Infanterigrupp från objekt ut till 209. Ja, jag kan kolla med dem. Standby. Tango Lima, Tango... Victor Lima, ursäkta. Jag har tagit sackfisken av observation för Victor Lima svarar. Golf Alfa, fråga, vet ni vart patrullen på vägen gick östlig sektor 0842 markör på C-tabben? Vet ni vart de var... har ni några ögon på dem just nu? Kom. Golf blå omgång sätter på sig tjusigt ut norr efter patrullen. Jag kan kolla och sen återkomma, men de cirkulerade runt huset senast jag kollade. Kom. Ja, det är taget. Jag kvarstannar på denna kanal en stund. Får se om ni hittar dem. Då kan ni bara ropa upp GA då. Tack för det, klart ut. Här finns en stash. Ja. VL har inte syn på grabbarna som patrullerar. Jag stannar kvar på VL-kanalen ifall de hittar dem igen då. Jag kan tagga ner. Nere! Nere. Spräng här, spräng. Jag kastar spräng. En spräng ut. Jävlar, man kastar allt! Från här på kanten, ni kämpar. Vi kommer ha hammer, vi kommer närmare området. Då är ni i kasseporten och plus barn i området. Jag är team av två man kvar, tror jag. Ja, taget. Då vet jag vilka capabilities vi har. Tack för det, klart ut. Har någon som uppfattar vilken punkt Siva ville att vi skulle gå tillbaka när vi var klart? Jag kommer inte ihåg. Han har inte fått order. Nej, vi har inte fått order. Vi ska bara spränga det här. Din uppgift nu, Seros, är ju att rapportera upp att vi har beslagtagit fiende cache. Ja, vi har rapportera in det, men Siva ville att vi skulle gå någonstans när vi har tagit. Jag kommer inte ihåg vart. Ja, då fråga. Ja, de sitter och pratar. Ja, taget. För övrigt så har vi Cass in här nu också. Vi fick den capabilityn. Man kan ropa in dem när som. GG på en olig riktning, har sist kontakt. Nere där! Ja! Bekämpad. En bekämpad, vänta om nu tänkte jag. Jag springer ner till muren. Tack för det. Vad skjuter vi på? Maxin. Jag hänger med dig, Kazanio. Jävlar. Höger om dig. GG-teamet sticker upp mot 209 igen. Där är han. Vi får två där från att få se. Nej, det är nog fasen. Nej, det är ju... Ett pjalter då! Uppe vid 209, ska vi strax röra oss ut i med samt med G. Labbuskår. Ja, G.A. Vi bryter av. Samling på väg. Bryter av, samling på oss. Samling på väg. Jag sa väg? Ja, väg. Okej. Jag sa på dig, ja. Ja, men jag är på vägen så. Det är ju sant. Fast det är osant. Du sa det inte. Jag bara ljuger. Och jag är på vägen. Och du sa samling på mig, vilket tyder att det är samling på men mig. Jag är på vägen nu också. Är det samling på mig då också, eller? Ja, lite grann. Wow. Ja, ledningen är förvirrad, Husky. Du får leva med den. Vi springer. Hassanio, där är du. Thank you. Hammeret. Så är det vilken snygg pirata jag gjorde? Va? Så är det vilken pirata jag gjorde? Men du får visa den. Men, vänta då. Så, är du med nu? Ja, jag sa så här, Kassanio, du ska vara framför. Oop. Så är det. Nej, du får visa igen. Men fan! Jag gjorde en riktig pirata. Det här är inte Roomba, det är krig.
förlåt. Viktor Lima, Viktor Lima. Inte riktigt så många som jag trodde. Viktor Lima svarar. Från Golf Alfa, vi har dragit oss ut från objektet. Det verkar säkert här. Jag drar över till platonsledningen. Tackar för spanen, slutkom. Bra i två, vi tar ut av våra 207 så ska vi supplya ute på två. Nej förlåt, UFA 2. Hänger på ledet AG så kör vi en DB för resupplya på UFA 2. Ja, vi hänger på. Yes. Golf, led. Vad sa ni? Yeah. Kolla här nu, kolla här nu. Är du med? Kolla, Grimson's Pirata är här. Han har fått höra vad han har förhörs ut i morgonen lite viktig. Kolla! Resupply DB. Mitt bak. Ja, jag tränade många månader på det där. Ja. Vad segt du springer, vad händer? Eller, du kanske är tung? Eller? Nej, nu? Vad? Ja, nej, jag färdsäger bara inte om det där du tror. Nej, jag var ju som, vad heter det? Combat... Nej, men Combat stabs. Ja, ja, just det. Jag har glömt vilken knapp jag har där på. Jag tror jag har standard, men jag vet inte. Det är väl C vad som är standard, eller hur? 2C är det? Är det 2C som är standard? Okej. Ja, bryr dig inte. Det är bara en röd omgång som får veta. Oh my god. Fan inköpa en konvoj. Hej, vad pratar du om grabbar? Ja, du är röd. Jo, vi sa... Nej. Jätte lätt manipulerad. Ja, exakt. Ah, du var ju röd. Ja, men du, tjena. Full förtroende, direkt i biten. Ja, exakt. I trust you. In you, I trust. Har vi någon ammolåda som har hämtat? Där. Fisken fixa. Kolla, grabbar. Så, den är väl. Det är bara ta initiativet och trycka av avtryckan. Ja, jag vet. Men man vill. Då har du fått skjuta. Nej. Nej, förlåt. Viktigaste är att det skjuter. Vi har BMP kvar, vi går 108, Kallen Hammer mot denna. Vi ska kämpa. Ett fordon passerade norrut mot UK 10216. Right, ska vi se. Vi har inte fått dem med åra, va? Nej, de tittar på. Right. Vill du ta över prata med enablers som cheferna ska fokusera på? VL. Nej, VL. Nej, okej. Okay. Ja, jag fortsätter, jag då. Fuck it. Det funkar fortfarande relativt bra. Jag tycker det ska känna du att du vill träna på det. Det är ett krav, så att säga. Jag tänkte att det är lätt att boka av. Vilken kanal har de då? Åttan är ju för TL, sen sjuan är för VL. Det är de jag har använt nu då. Kom igen. Vad fan, 152an går inte mer än till 5, va? 148an. Ja, där. Vad sa du? Åttan, nej sjuan är VL och sen åttan är TL. Och jag ska prata med... Vilken du vill, jag båda. Jag pratar mest med Tango Lima än så länge. Ja, ah, du tänker så. Kommer du köra åttan då? Ja, Reed flake in och sa att vi hade lite nya capabilities och sånt. Det är bara det jag har gått på. Right, HG, ja. Vi kör väl en debut. Stacka halvmåne, så kör vi långt ut. Här är vi! Åh, här är vi. Ska du? Tja, kom. Nämen! Jag gömde, kom nu. Måste testa. Jag ringer dig nog kort, klart. Right, se oss. En bra grej, en dålig grej och en förbättringspunkt.
Bra idé. Funkar fint tycker jag. Bra teamwork. Även fast, you know, inexperienced. Det är väl det som är den dåliga grejen. Jag är så himla oerfaren så jag ger så jättemånga misstag och sånt där. Skulle jag kunna säga. Ja, typ det. Haske. Oj, höjd. Taget. Samma. Kom sent. Så har inte varit där så länge. Taget. Vad sa ni? Jo, jag tyckte jag gick bra, vi lyckades med honom. Det var lite att fråga. Det var lite att fråga. Jag försökte faktiskt rätt vanligt men det gick, hur du gör att fråga på. Taget. Yes. Bra, var väl att vi löste ut objekten. Jag tyckte det var lite questionable, liksom framlyckningsvägare. Vilket är givet, vi är ute i bergen och det är svårt, absolut. Förbättringspunkt. I don't know really. Den är inte finurla ut faktiskt, men det är väl det i alla fall. Förbättringspunkt, ser oss. Nä. Ni kan röra er. Det första var ju bra när jag går efter en påse för mitt el så vi kunde dra ut det var ju jättebra. Så kunde vi ta han i gumpen. Förbättrings... Ja. Vilken... Allt, säger jag då. Oj! Allting kan förbättras. Det är bra. Fylla så. Nej, inget att tillägga. Taget. Vasa? Nej, jag har inget att säga. Stå bakom busken. Fisken. Tack. Mycket objektiv där vi anfaller i uppförsbacke och då finns det ju vissa saker att tänka på. Vi börjar nära objekten och vi är medvetna om vår närvaro på ett ungefär. Vi hade ju kilkan, både hörsel och synlig observation på den. Rätt kastträng för att framrycka där. Det var ju uppförsbacke hela vägen. Det var ju ganska tacksamt att vagnen typ inte åkte upp mot oss och ställde sig och kikade ner. Då hade vi haft det hett om öronen. Men vi drog ut distans mellan grupperna och möjliggjorde flankering helt enkelt. Vi kom jättenära vagnen och slog ut den utan att tänka verka. Vi hade någon enstaka kontakt från väst som vi löste. Geopumpen, men vi hamnade i eldstrid i nedförsbacke och vi kunde skjuta fisk i tunna liksom. Svår plats att slå mot helt enkelt. Tillbakaryckning gick fint. Så var det objektet klart denna gång. Så hade vi lite mer terrängavsnitt att jobba på. Lite buskage och lite skogspartier. Det var nog bra att vi delade upp grupperna i och med att vi blev sedda i diket av skytt i hus. Hård drog på sig eld och nedkämpade och sen så ringde vi till att bli GA beredda att rycka in medan H sticker av nordriktning. Så skär vi av vissa förstärkningsvägar från för fordon och annat, samt fick en kik ner mot nordlig sekta där vi hade patruller. Så ganska bra samarbete mellan grupperna och vi nyttjar att vi kan ha distans mellan oss och förbindelse med Hangrima kördes på alldeles utmärkt. Så det var väl bra. Förbättringspunkt. Ja, det är väl terrängen ska ju liksom inte peka uppåt hela tiden. Hade jag sett. Kanske köra lite mer platt eller lite mer i skogen. Vi beställer större spadar, gräver bort skiten. Exakt. Men det var väl det. TL? Nu de får spränga lite. Ja, de var säkert så väldigt kul. Ja, jag har gett dem jättemycket ådra. Det är uppfattat att kommer ni köra debrief samt... Har ni hört de andra grupperna? Jag bara hört. Foxen. Ja, just det, de där kommer på. Då så. Alfa Chef, så. Från HG, HG, jag kör med IVF, så kom. Trots att vi kommer teleportera till UFA 5. Så kom. Taget, klart ut. Teleportera med UFA 5. Känner du att du vill stridsleda samtidigt som du pratar med telefisken? Eller ska jag hoppa över där? Vad ser oss ställes? Ja, men vart vill du fokusera? Okej. Ska vi se. Vart är vi? Vi är på UFA 5. Där, nu så. Vad heter Seros? Yes. Då har du inledningsvis, vad heter det, höga tronen så att säga. Jag kör med... Vad betyder det där då? Att jag kör med hotellarna. I'm leaving ya. Yes. Okay. Så jag agerar på det du gör så att säga, med här då. Okej. Så att fisken inte behöver belasta. Okej.
Jag kan ta lite positiva parteringar och sådana saker. Så so if you fight leading, I will lösa resten. Då så kom. Jag vill att ni och Hotelafa rör ner till objektet Wook. Där ska ni sluta en konvoj som står och vilar vid macken. Konvoj vid mack. Är taget, vi är påbörda. Tack för det, klart ut. Right. Objektet Wook har vi nu. Konvoj vid bensinmack. Sydsektor har vi. On you, ser oss. Jag ska titta lite terräng så inte går det med grejer. Jag har ju en ganska bra position där på 239 som är för berget här på sydsektorn. Inte... Om det finns sten där uppe. Ja, men precis. Borde man ju i alla fall kunna se ner lite, tror jag. Vill du in i objektet för det första? Sorry? Vill du in i objektet? Det är klart att jag ska. Ja, då så. Leta efter lågträng. Leta efter de här ridgerna som är där. Lite så. Jag får peka nu på, jag var inne på kartan. Ja, bakom dig. Ja, okay. Och ett exempel. Enligt min setup så ska det finnas på 240, en liten ridge upp till UPK 503. Kommer vi på vägen kommer vi se klart antagligen om inte den böjen är på tok för stor. Ja. Där vill han ta den framöka. Kanske. Vad är det för setup-markör där? Är det vagn eller vad är det? Det där är mekaniserad. Okej. Okay. Så det var typ en BTR eller någonting. Korrekt. Om vi går ner på 260 ungefär då. 260. 502 och sen byter om mot 503. Då kör vi. Det blir väl säkert bra. Förhoppningsvis. Annars kan ni kolla på mig när vi alla dör. Det blir jättebra. Formation. Tar vi en svärm på 260? Svärm, 260. Ska se. Det gör. Då går vi. Då går vi. Här var långt ner. Vi kan ta yoga på en gång. Vi jagar. Yoga. Oh shit. Vadå oj shit? Nej, det var buske som jag snubblade på nästan. Ja, kolla. Ja. Här har vi låg terräng. Vi läste rätt. Bryt ut vänster när vi kommer ner i låg terräng. Tänk bara att höger om oss nu är väldigt det är väldigt bra ambush där nu. Yes. Nej, alltså bara giving you a heads up. Ja, okej, okay, bra. Jag ger det vad jag läser, helt enkelt. Går lite. Hotell, vi kommer upp med dem då. Titta på rätt sida. Så, vi går. Då så det kom. Att se en spaningsrapport från Melima, sätter markering 0907. Snabb halt här. Med LPG på flaket. 0907, okej. Och samt 0906 är en BTR. Ja, jättetack för informationen. Vi agerar på det, klart ut. Uppe på bensinmacken så har vi då tunga saker. Så guys, om du laddar en hit så kommer den att lösa sig. Den är i. Ja, perfekt. Ska snubba med rocket launcher och NMDT. Mm. Vi går upp här på 150 i lågterrängen. 150. Följer här bara. Only dust following.
staket framför. Yes, det borde vara dampmarkören där va? Damp? Ja, en skrottipp antar jag. Jaha. Damp, jag bara, va? Varför är det damp? Så jag tänkte på svenska, vad är... Det är UMP på engelska. Ja, okej, okay, nu är jag med. Hängde inte med alls. Se, ingång höger sida. Ta den. Det är taget. Visst var det KSP vi hade där också, ja. Ja. Och assistent på det. Gergas. Okej, okay, Gergas. Cool. Cool shit, cool shit. Vill vi in nästa kete? Ja. Taget. Ta oss in där. Jag tror vi kan få en ganska bra titt på dem på kullen där på... Är du helt säker nu förresten? Du tänk där uppe. Vi har ju... Ja, nej, det har du fan rätt i. Exakt. Ta 1.85. Det är... Går vi in i staketet så låser vi antalen in oss. Ja. Det är ju fett ocoolt om man har en MBT i röven. Inte en MBT, en BTR. Det kan ju vara fler. Annars kanske jag har fel kikare eller något. Kanske inte. Kikare på eller istället för MBT-kikare. Kanske såna här kamouflage och grejer. Löv på MBT. Ja. Man har lagt ett löv på det bara, jag kan inte se den längre. Nej, det är helt omöjligt. Det är som Semmes ansiktskamouflage. Korrekt. Gå upp på höjden på 1.80. Ja. Upp på höjd 1.80. Yes. Här vi hänger på. Vi håller flanken då. Vi tar ut höger här då, Tal. Kolla ut höger. Tänker du linje på krönor då eller som vi tittar nu? Nej, som vi tittar nu bara. Vi håller bussarna till höger bara. Ett, vi är på här. En halt. 1.40. Inte sett oss än. Ska räkna 4 stycken. Där vi vänder upp oss på 150 en linje höger av mig då. Kontakter har vi här. Linje 150. Tolk, ni har sikt på dem, ja? Korrekt, vi har sikt. Vi har vänt upp oss 150. Jag ser dock ingen... Ni har inte någon syn på fordon va? 120 tvåan. Korrekt, vi har ingen syn. Ja. Yeah. Fisken. Betongpelarna där är då. Kom tillbaka. Mhm. Fiskar? Grym, så tycker du vi ska göra? Jag tycker att vi ska döda dem här och sen röver oss framåt. Bra svar, kom. Jag tycker TL och sen invasion. Vi har kommit fram på plats. Vi har sett patruller. Vi ska eventuellt förbekämpa TL. Sen gör vi en total eller frontal invasion på dem. Kom. De har gått ner nu höger om trummorna och flyger igen till dem. Fiskar! Har du TL på kanalen? Ja, det är på trappa. Då vi förbekämpa. Åh, någon har sett dem. Jag tänker 096 faktiskt. Rätt in på objektet och sen typ... Och 09... 0913. Och sen 0906. Ja, ta 06 och 13. Ja. En alltså stycke sättmarkering 098. Patrullering rör sig från sättmarkering österut. Vi skulle behöva en stycke HS-splash på den 3 antalet. Vi uppfattar att applicera. Gått på 10, 29. Därefter 2 mot 1 patrull och vi kursar. Kom. Ett tips är liksom gruppera. Kanske fortsätta diket här upp mot bensinmacken. Jag håller på att kalla in TL nu då. Har vi inbryt på höger då? Svara. En stycke sättmarkering. Perfekt. Markering är alltså. Jag tänker så här att när vi gör något fatt
kan Golf bryta in sig på vänster där och ta höjden på det där skrottippen tror jag. Det är vi väl bra, eller vad tycker du Jens? Kör på det. Hotell sätter sig. Jag sätter upp grabbarna på högsida så kommer vi in därifrån. Ja, är vi. Fantastiskt. Vi springer. Vi rör oss. Logga ställningar. Vi springer ut höger nu så du vet. Hotell flankerar ut höger. Då är Tango Lima på gång med en stycke Creeping Barrage från 200 norr om UPK507. Fyra granater till antalet kommer att gå från SPS. Jag kämpar skyttegrupp som vi såg den 0-13. Ta och smyga oss upp lite. Vi är nära till anfall. Skott rakt fram. HA skott rakt fram. För att bekämpa spräng. Nedslag 40 sekunder. Nej, vi håller positionerna. Vi anfaller dock inte, men vi är upptäckta. Uppfattat, vi väntar på 10 eller om vi inte behöver igen. Det där är bra. Kommer ut höger om dig, Geist. Vi har skadat taget. Motorljud snett vänster. Jag tar hand om dig istället så kan du vara åt redo. Mitt i en animation nu. Ja, taget. Jag ger dig morfin. Så. Vi har han. Han är rakt framför dig, Geist. Wow, mycket bra. Han är ute med kämpa. Mår ni bra? Taget. Vi tar oss vänster om. Har vi fordon på höger? Svårt att säga. Jag letar. En är kämpad. Är det mjuka mål här på höger? Vi kämpar mot dem. Magasin! Kontakt teknik, 160. Teknik på 160. Där. Ja men kom igen! Skott kommer. Got it. Jag har taget. Då så det kom. Vi är helt strid. Vi håller på att jobba på att försöka flankera fienden för att eventuellt komma in till gasstationen. Kom. Fiska nere. Jag hjälper han. Klart ut. Du är tillbaks. Bra. Jag täcker dig. Från skrottippen
Magasin. Ser du oss nere? Nej, jag kollar. På vägen framför grejen. Jag har tagit. Fan är han? Fucking hell. Där är han, jag ser han. Åh! Oh, fuck! Sök. Fönstret, andra våningen, höger. Åh! Oh, jag såg han precis, tack så mycket. Friendly ska vi ut i eran skottlinje nu. Andra våningen. Du har sagt att det ska finnas en människa på bensinstationens parkering, typ, om du inte har dörren. Passar ni ner? Blå. Okay. Satan. Tack så mycket. Jag fixar en morfin själv. Hur mår ni där uppe? Passar ni i dörren? Ja, bra skjutet. Dörde bara blå. En kill. Vasa lurar man. Jag sa. Jag tar vi tar oss upp mot skjulet här då. Men han rörde sig som en AI. Vi tar oss mot skjulet. HA springer upp mot skjulet, kommer in där blir vänster med, tror jag. På väg. Got it. Du är jättelåg fisken. Är golf framme vid tegelhuset på våning där? Korrekt. Igår, kom med. Mm. Jag har redan dödat någon där så att det... Ja, alfa sera. Okay. Från golf, alfa, hotell, alfa. Vi har tagit bensinmacken. Vi har förluster, två soldater. De har kommit tillbaks. Vi har rensat ut hela objektet. Det är superlugnt här. Nya order, svar slukom. Jag ser rörer tillbaka till X-Bill på UFA 5. Definierar ammo och en kort debrief. Slukom. Jag har tagit. Vi tar oss tillbaks. UFA resupplyar. Klart slut. Du hörde vad ser oss? Ja, men jag hörde allt. Ja, jag tar TPA-gruppen ner till UFA istället för att springa. Oj, vem ursäkt? Du är förlåten. Nej, inte till dig. Så. Det var inte skott då. Sådär. Oj. Okej. Två gånger. Fine. Oh my god, jag ser människor. Gör du det? Oh nej, där är de igen. Ah. Så. Jag har en resupply. Resupply. Så. Okay. Resupply. Oj, 90 bandages. Sure. Jag fick skjuta något. Så, jag är klar. Gå, svara, kom. Jag tror att det är... jag ser att ni pekar upp nu, för att det var så att ni hade lite fi som hade kommit och försökte flankera er. Men det är okej, ni kan stanna kvar. Det var bara lite fint. Så kom. Ja, det är taget. Vi hade inte haft några fingrar innan, så jag tänkte bara att det var lite tidigt så springa. Men vi tar snacket här istället då. Klart ut. All right. Vi tar väl en halv månad runt fisken igen då. Vi snackar lite. Åh, kör på mästaren den här gången.
Mm. Tack. En bra grej, en dålig grej, en förbättringspunkt. Varsågod. En dålig grej, det var blom blom. Det var väldigt, väldigt, väldigt dåligt. En bra grej, ja. Ja, jag vet, det är svårt att säga. Slut. Kast. Ja, vi vann till slut, men jag tycker nästan det kändes lite onödigt riskabelt för ett sånt mål och gå så där pass nära innan vi anföll, eller ja, innan blev upptäckta inom situationstecken. Det är en sak att gå in så där stealthy när man ska ta som exempel som det där huset vi var på förra objektet. Det är en sak, det kommer inte att röra sig så mycket där, men nu visste vi att det var en konvoj, så det hade nog varit värt en hel del om vi hade kunnat fått span på längre avstånd och pangat ut de riktigt farliga grejerna med 84 och GRG och KSP också för den delen. Vad var det jag hade? Fasa? Det som var bra, det var att Zack skjuter väldigt bra. Det som var dåligt, det var att han inte hade hjälpt fler. Härligt, sammanhållning är total alltså. Husky, varsågod. Ja, det var mest Blue Blue som var dåligt. Inget annat har jag att säga. Tagit, Seve. Jag tyckte det var lätt att ta upp det objektivet. Och utan vi upptäckte detta och vi bekämpade ganska lätt. Så det var inga problem. Ta slut. Tagit, Seus. Folk har redan tagit mina poäng här, så. Tagit, Kassanje. Ja, jag får vara lite negativ. Förlåt. Men vad heter det? När vi tog den här, eller de här husen, fram till vi satt på den här lilla kullen i objektivet, så var det jättebra eller så. Men sen så sprang vi bara rätt in i objektivet, mitt in bland husen, rätt så osäkert när det var fiende in i husen. Det kändes jättedumt. Och plus att vi var inte på någon riktig vettig stridslinje eller vad man ska säga, utan det var liksom bara, det var jävla hipp som happ. Eller så. Plus att vi säkrar inte alla hus innan vi gick därifrån. Och så det bra är väl att det inte är 5 minuter respawn. Slut. Yes. Jag tyckte det var coolt. Något dåligt. Ja, något dåligt. Flesta är tag i det som var dåligt, känner jag. Var väl lite för nära. Jag trodde de var längre in liksom bakom hus och sådana saker. För det är där jag hade satt mina grabbar om jag hade varit fienden där, så att säga. Visar sig att så är inte fallet. De står i klar och öppen väg av någon konstig anledning. Så det blev inte som jag tänkte riktigt. Det var något dåligt kanske. Förspana hade varit något fördelaktigt där kanske. Eventuellt EVL som spanar på längre avstånd med sina kameror och sådana saker. Ja, det var dig. Jag tror det. Fiska. Min analys går till så här. Jag tjatade om lite lågterräng och så vidare förra gången. Och vi nyttjade, jag lite kvart nu. Vi nyttjade diket alldeles utomordentligt. Det går väl någonting sånt där. Och det var här vi satte upp en stycke eldställning. Alla 8 var det, va? Typ. Det var fi här. Och det var fi här. Och vi hade fi där. Och någon där kanske då. Så hade vi väl enstaka där också. Plus fordon på det. Den här gången när vi har möjlighet så hade jag kanske föredragit att man nyttjar de höjderna som finns runt omkring. Vi har till exempel 240 vid UPK 503. Vi kan absolut framrycka dit dolt. Du har ett fortsatt dike här där vi kan komma upp och smälla. Pallar man inte springa så långt så kan vi bara B-linat upp till 239. Och absolut fått sikt in mot objektet. Man kan också kombinera de här två vägarna. En omgång kör längs med svart linje, kanske haltar här och kör en observationspunkt. Nu kör vi en blå. OBS kan vi kalla för. Och vänta på att Angolima nedkämpar utav den norra rödmarkerade dödskallen där vi hade en gruppering.
Alternativt så kör man bakre omgång på 239, nedkämpar dem och sen så kan man kontinuerligt över hela, eller tagandet av hela objektet, faktiskt hålla understöd från den punkten. Behöver man skifta så kan man göra det till 240. Vi har alltså lång terräng där det finns träd. Det börjar på 214 meter. Träden brukar vara 20 kanske meter. Så att du har fortfarande alltså 10 meters höjdskillnad från att du kan se in i objektet. Så det går fortfarande mycket bra att nyttja. Så det finns jättemycket anfallsvägar på den här. Är man modig så kan man ju köra alla tre eller två av dem. Men helst inte en, i och med att nu klumpar vi ett dike, går in i närstrid med fienden på under 100 meter och då tar vi stort skadeutfall. Sen var det bristfällig kommunikation både på pluttnätet och gruppradion. Jag hade inte klart för mig vad grupperna var. Jag visste att det var en framryckning som skedde in mot husen, men jag visste inte att gruppen var framme vid husen redan. Och framförallt inte riktigt vad vi hade kontakter eller vad vi hade omgångarna där. Kolfall. Ett par situationer som var väldigt röriga för mig. Kolfall. Så det är det här med läsa kartan, nyttja terrängen. Kanske ta en extra minut innan man tutar på ner. Pratar, det blir fortfarande. Klara om. Men annars gick det bra. Det löste de sekunder kom. Vi hade respawn och det hjälpte. Så att han blev jätteglad att få skjuta. Ja, det är bara fisken som har tagit stora blyertspennan och beskriver hans analys. Så det är ingenting att oroa dig för. Klart. Det var det. Har vi fått nya orders? Nej. Ninja frågade varför vi hade satt ut en massa markörer. De var oroliga att vi hade nya anfallsplaner och grejer. Men det var lugnt. Tänkte ringa upp han nu om inte ser oss ha gjort det. Det var inte. Cool. Alfa Sera. Från Golf Alfa. Vi har då löst situationen på objekt senaste. Vi har pratat om det. Vi har pratat mycket bra om det. Och vi behöver något nytt att göra sista 20 minuterna. Kan du lösa det åt oss, Lukom? Absolut. Väldigt ortodox. När jag frågar saker. Så kommer ni få objektivt pass. UFA 1. Nej, taget. Då väntar vi på den nya teknologin. Pasta var klart ut. Vilken UFA? Ettan. Någon som kan du hela upp fisken? Ja. Så han kollar sig igen. Fick jag svara kom. Svara kom. Vi kommer TP lite söder om UFA 1. Hej då. Försäljning också. Taget, vi sitter på plats. Tack för det, klart ut. Bye bye. Hur långt kan den gå? Sjung med mig. Vad var det objektet var? Jag missade den, tror jag. Objekt pasta. Vad det finns har han sagt. Vi ska dit bara. Ja, okej. Pasta. I don't know. Gå och svara kom. Alfa Sera, ni har kort tid på er. Objektiv pasta, det finns några ryska... Kort tid på oss. Objektiv pasta destruerar våra datorer. Viktig info. Innan de gör så att det exploderar. Slut kom. Jag tar ett, vi rör oss omedelbart. Klart ut. Vi springer. Vi måste springa, nu är det snabbare. Ja, vi springer, jag har ingen som helst jävla plan. Det är lugnt. Vi syr om UFA 1. Vad sa du? Vi springer, vi är syr UFA 1. Yes. Är det där? Jajamän, där är det. Ska vi se, Golf, okay. Golf, sätt upp er, vänster, in i skog. Inneskog, ja. Så, bra. Technical höger, de röda containern, bemannad. Okej, skjut ut den om 10 sekunder. Range. Det var 200 range. Ska vi se. 175, 275, förlåt. 275, taget. 10 sekunder, skjuter geist. Sen har ni fri eldgivning in på objektet. Skott kommer. Klaaaaaaaaa. Håller. Fiskan rör dig. Tack, nu är det klart bakåt. Var det? Golfan i sikt, det är på objektet. Ja, fuck. Ta en prisal istället då. Korrigera dig, gå fram, gå vänster, gå höger.
Kan jag få en spränga dig? Ta en luftpressad, två... Men fan, nu gjorde de... Nej, det är skitsamma. Varför hit igen. Hit igen, de har en tekniker. Vad är planen? Guys spränger, vi öppnar. Spränger vad? Det är en fantastisk höjd. Där. Ja, oh, fuck det höjd. Vi sitter här, sen spränger vi. Kortisans ungefär 200. Det här ser... Det är vi två fiender och ingen igen. Nej, nej. Men Goldsor kom. Se en. Så jag förtjänar att de var väldigt försiktiga med spräng. Men! Lustbrisad satt på 2-8-0. Utrustning där. Samt... Skott kommer. Vänta, jag fick inte order att skjuta den nu längre. Ja, det tar klart ut. Vi får inte skjuta. Oh my god, this is fucked. Vi fick inte skjuta spräng för att då kommer våran elutrustning förstöras där tydligen. Så vi får inte använda GRG. Fisken, sätter du upp dig på höjden där, du som har KSB, det har inte jag. Är fordonet bemannat? Har jag KSB? Ja, du har Isak och grejer. Men, vadå, hur tänker du nu? Alltså, du är ju ställis för hela H. Eller alltså, leder hela H. Jag tänkte att Seros är förvirrad, han behöver hjälpen där. Han behöver hjälpen där, så att jag tar över G-avställda. Så vi är tre chefer? Nej, du är HA-chef, jag är GA-chef. Okej. Svaga. Fight HA, vi tar höjden våra 60. Se till att inte B-linea, eller skyline till då. Vi rör oss. Right, jag kan ta befälet här nu då. Yes, please. Jag sätter upp HA. HA ligger här uppe, höger sida. HA sitter buske höger. 9-5 och får sikt in mot dem. Mål och vilken kommer beröra i ställning fram. 9-3-20. Tom Technical var 3-30. Guys, ladda stycke hit. Se till att du tar med dig Vasa. Repetera sista. Beredd året, ni köper den tekniken. Sakta möjligen ställning 360, alltså rakt nordriktning mot första stycken vindsnurren, så kan du nedkämpa efter alla skjuta. Men herregud. Två är det under källa. Perfekt, när ni skjuter, då rycker Geja fram skogslinjen, fokuserar på, ska vi se, grabbarna vid, vad heter det? Lufttornen, vad fan heter det? Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Jag kommer inte på det. Jag kommer inte på det alltså. Fuck that shit. Döda bara. Gå framåt! Hoppe springer. Och öppnar nedhållande eld in mot objektet av vinsterna. Ge jag eld. Nedkämpa, bra! Nedkämpa! Tack nere! Nada! Perfekt! Vi tar oss ut, vänster, på mig! Ta oss ut vänster på Games! Bussar höga! Var är Cosanio? Cosanio var ni tagit igen! Vi ligger kvar då, vi var sist! Det är framåt på GA! Vi ska överväg flankera! Upp mot objekt. Vi är redo att utgå på nytt uppdrag. Så. Grön rök, spring där. Jag är inte noob eller? Nej, men kom igen. Det kan ju hända. Orientering H. Vi har G av våra 300 grader, alltså skogsdungen. Inne på mig höger. Inne höger. Taget. Från Dalen kom inte allting. Kan vi få en punkt vi vill att vi håller från? Kom. Kamouflera det från kraften. Jag har tre killar som har gömt sig vid den västra snurran. Ja, taget. Det är taget. Vi tar oss upp med snurrarna. Fram upp K105, redo att rysta där.
Okej, jag anfaller. Rakt på, rakt på. Ja, bakom var en. Par, var de nu blir, jag tar dem. Akta huset på vänster. Jag gillar att vi skulle vara snabba. Inte skjuta hit. Placera ut oss. Och sen inta målet innan det sprängs. I like it. Not. Det går. Bakom. Är det korrekt? Vår andra enhet sköter det. Vi är inne på objektet nu. Andra enheter? Fox eller? Nej, min andra enhet. Alltså min blåa enhet. Två soldater som är bakre läge. Och we failed. Jag har ju idé där. Nej, de destruerar datorerna. Destruerar dem? Jaha. Officera, officera. Från golf, alfa, mission failed. Datorerna är sprängda. Vi har tagit objektet. Ryssarna är döda dock. Slut kom. Slut kom. Klart ut. Det var typ ett dåligt humör. Det där var inte vad jag ska träna på. Usch. Det är nu. Oh, fuck. Det är inte kul. Chassanius hemma. Ni kan komma upp till oss. Vi tar skott på objektiv. Fast precis. För fan. Ja, så. Det kommer. Om ni kämpar att trycka skytt våra 300 grader, det är alltså vänster om er framkringsväg mot den vindsnurra han kan fatta på samma. Mycket bra. Hoppas att jag har lämnat utan grund på höger. Jajamän. Magasin. Rör till någon höjd, till exempel höjden syd om sköter på. Alltså 3-4. De är nedkämpade. Vi ansluter på er chansanelsen. Vi springer här vänster. Magasin. Vi har bara dödat två där borta va? Ja, ni dödat två där. Vi fick skott från de två i alla fall. Vad är de tre? Är de bara tre? Ja, taget. Vi ska evakuera ändå så. Så vi springer där vi kommer ifrån då, på mig. Nej. Ah. Träningen har varit något helt annat helt plötsligt. Ja, oh, nej, det här tycker jag inte om. Fuck. Så här, helt plötsligt skulle vi träna på att vi skulle vara snabba. Vi fick inte använda heat. Och var vi inte snabba nog så skulle vi spränga som mission fail. Även om vi dödade alla fiender så sprängs i alla fall. Ja, exakt. Vad ska så, vi göra? Springa och lägga sig uppe på minorna, eller? Ja, det var... Hådra sig bak, vi rycker våra 1.50, tar vi höjden igen. Ja, ta oss upp i lite skydd. Perfekt, då möts vi där uppe. Så har vi fått intel från Crossroads att de såg att objektivet blev förstört. Och den motorpacken som skulle komma kommer inte komma, så de kommer röra sig tillbaka. Jag vill att ni rör er med vägen mot utgång 3-10 för att försöka slå ut dem innan de rör sig tillbaka. Kör gott. Uppfattat, klart ut. Ska se, och den försvann ju. Den rullar ju ner va? Vi supplyar den. Jag ska gå in i self sen. Den ligger där. Ja, jag går in i self så tar upp han hit istället. Då står han på bra mark. Ja,
klappar eld. Jag tror vi flyger runt 5 grader. Skott. 5 grader. Check. Bin. Har möjlighet att köra om där eller? Där kom den. Alla Akbar. På tal om det, Vasa. Vi har faktiskt fixat Suicide Bomber-skriptet nu. Oh, vad otroligt. Fruktansvärt otroligt. Nu ska vi använda det på alla. Ja, jag förstår det. Det kommer ju inte finnas en levande civil på kartan, kanske. Jag har en sådana kamp. Ser jag en ny redo för ett nytt uppdrag? Snabb resupply sen när vi redo kom. Tack att rapportera innan ni är färdiga med resupply. Det är taget. 3, 2, 1, vi är redo kom. Uppsatt att vi kommer teleportera yes. Han hängde med i svängarna. Sen kommer jag få mitt uppdrag. Det var ett nytt uppdrag. Tack för det, klart ut. Så jag var ju redo att slänga mig i soffan. Så. Fisken kommer inte argumentera emot. Det håller vi alla nivåer. Det lät jättegönt. Jag nästan vågar sätta en hund på att fisken går och lägger sig. Han vill nio redan. Jag tror inte jag måste göra något efter det. Jag ska skicka ett jobbmejl. Det ser ut som jag har jobbat senast 2 timmar också. Ska man mygla, ska man mygla. Jobbar du kommunalt också då? För timlen. Nej. Jag måste bara gå hem med grejer. Deadline måndag. Jag har såsat hela julen. Nu är det fan allt spel ihop. All hands on deck. Sa han vad vi skulle, Games? Ja, vi skulle få ett nytt objekt här när vi hade blivit TP, men det tog en liten stund för de var inte redo med det. 7 minuter. Ja. Ska vi samarbeta? Ska vi hjälpa stackars Nis? Det kommer bli ryssanfall, känner jag. Alfa-sida. Mm-hmm. Säg uppe K... Alfa-sida. Från Golf Alfa, vi är på UFA 4. Nästa objekt, frågeskap. Jäklar. Jag har fattat att Oreo Castro. Där, okej. Okay. Nordvästlig sektor. Och lever typ västlig är det mer. Jag har tagit igår där den är klart ut. Ser ut som ett kompon uppe på kullen 285. Okej. Ska vi se. 290. Vi springer. Springer. Det är blå vi tar sen. Inledning HG och vi har en stycke November Lima. 2 personer till antalet. De är fast i ett cykelhus. Får du köra ut av Victor Lima. Det är en cykelfri anfall mot det huset. Vi ska ta oss in, säkra huset och dra ut dem. Shit på mig så var det sprängs. Är det Apache de har? Jo. Det är väl, ja, det är väl. De har en Apache. Vad heter den? AH64 va? AH60M. Är det inte 64? Jag vet inte. 60 tror jag det var senast jag tittade. AH! Som i helikoptern. Helikopter delar. Nej man. Ja, det är Lima 100 meter klockan 12. Ja, det var lätt. Kom ju vårat objektiv mot oss. Ska vi bara springa perfect tillbaka nu? Och det här blir tungt. Vi har nu räknat med för
Ja, får se, får se. Från Golf Alpha statusrapport. NL är i våra händer. De var bra. Vi håller ställningar. Ska vi dra oss tillbaks eller ska vi göra mer i Ore Castro får jag kom. Ni är på mig höger. Vi ska rensa staden. Vi kan fortsätta upp Golf. Är det taget? Då rensar vi staden. Tack för det, klart ut. Nu är min vänster. Hoppa. Fan är han då? Tesan. Jag står tunnel mellan stenarna. En skjuter. Ja, du skjuter. Snälla säg att det där var ninja. Eller? Nära. Bra reflex här, magasin. Ta oss igenom stenarna, jag tror man kan komma igenom. Eller nej, det kan vi inte, vi bryter av här istället. Krama väggen här. Nu är tillbaks. Rätt i huvudet, fixa mig själv. Krama vägen, Geo. Vi fortsätter framåt. I höjd med H. Yes, Aski lyckades fixa min arm nu så vi kommer. Perfekt. Här kommer vi. Ja, jag är klar, fortsätt fram. Du är klar, ja. Vi fortsätter fram. Du är strid, L är det du. Ser oss. Yes, ta oss upp. Jag är skadad. Ta det försiktigt. Jag är tillbaks. Håller bak och lägga. Jag har bakre läge. Mot mur. Skott höger, skott höger. Ännu mer skott från höger. Jag tar mig upp. Ah shit. Antonio död. En nedkämpad. Höger om väg. Framåt höger om väg. Ja, måste ladda om. Jag åter er då. Grimsen, jag till det då. Åh, ta skott! Ah! Jag ser inte vart. Grimsen är det. Försöka fixa. Grimsen är det, vi har ingen AT. Vasa kom. Jo. Jag har AT. Var är du? Perfekt. Ja, jag är med. Vit om, vita rök. Rakt upp, vägen. Rakt upp. Du är helt fixat, Grims. Ja. Han körde ifrån oss, han kan komma upp på höger. Där. Där. Alton. Skott kommer. That is how you ought it. Okej, okay, då har vi. Oj, fel knapp. Fan, det... Sen med Husky. Ja. Kastanjo! Oj, tack, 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 tack! Nej! Bra skott nu, AT. Ja, jag lägger bara understöd, jag vet inte. Jag håller här, spring över du! Där, åh! Ifrit, ifrit! Kastanjo! Kilka, kilka! Den är inom 100! Ah, fuck! Jag är tillbaka! Ja, vänta, vänta, vänta! Nej, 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 nej! Jag vet, jag vet! Ja, bra! Teknikal, tidigare beskriven som kilka bekämpad. Mycket bra, då. Du räddade Geo precis. Ja, det var inte riktigt det, men det får gå. Nej! Nej, byggnad är klart. Två står nu nord-nordväst om er. Vi tar upp ett stycke tvåvåningsruin i huskott. Perfekt, vi ser allt på er. Vi fortsätter vänster sida utav staden. Fortsätt ut! Japp, let's go! Perfekt! Fucking hell alltså! Herregud! Låt oss stänga ifrån staden. På väg. Mer på väg, mer på väg! Ja. Vad är det?
Jag täcker! Magasin, magasin! Vänster, vänster! Han är kämpad, magasin! Det är bra. Han sprang mellan! Mur rakt på, rakt på, rakt på! Ta oss ut, vänster sida! Jag håller, oh, kolla! CCTS!